Men dagens video handlar om nyårsafton 23. Häng med! Avokado som jag hackar lite som ska på en stekt smörgås med räkor. Avokado och räkor. Steker vi lite runda. Jag har gjort dem runda. Först har jag rostat dem, men sen har jag tagit ett glas och gjort dem runda. Så nu steker vi dem lite innan vi lägger på räkor. Sushi och korv och jag gör det. Ska jag passera ut? Nej, inte än. Så tog vi så. Det är nytt sätt att se på saker. Det var lättare för dem. Ja, jo, men då var det äter. Så här är det. Det är som min bror till exempel, är lite trist. Hans fru är ju 9 år yngre än honom. Ja. Det kommer ju ta jättelång tid innan hon börjar så. Ja, det är du som använder den glasen. Ja, absolut. Ja, ja, men det tänker jag. Men just det där om den ena liksom jobbar. Det är ju faktiskt för det. Det är ju som strömming. 10%. Mm. Här är efterrätten. Vilket? Det där är den ska till sös. Ja. Jaha, är det en thaiballong? Det är jul och nyårsafton. Som vi gjorde vi tillsammans. Nej, överhuvudtaget som barn. Eller som... Det är lite kvar. Ja, det är lite kvar. Dagens video är över. Glöm inte prenumerera, like och kommentera. Vi ses nästa år. God. Nytt år. Hej då.